Starvet. Bruner er skittesten. Så fortsetter han jobba med seg. Ja. Ikke berøres ut av boll her av Mark. Så var det sånn for tre. Ja, snyggt tre. Bra spett i forsvar än vad man gjorde de första minuterna innan straffkast. Fint spel av Hedqvist och Mårtensson bara. Hedqvist med målen, han ska visa upp för det Åkerbo. Nu tar han sats och så lägger han en trea. Ja, det är 6-3 i den här kvarten. Så här då. Oj, ja, han fortsätter att leverera.